er och välkomna till ännu en video i samarbete med min absoluta favorit hemsida att handla kläder på, Jo Naked. Är jag ute efter att kolla på lite kläder så är det alltid Naked jag går till i första hand, för att jag hittar alltid någonting. Det är alltid min stil och jag vill ha allt jämnt och ständigt. Så att jag tycker verkligen att det är superkul att jag får göra de här videorna med Naked helt enkelt. Så att idag är jag då tillbaka med ännu en haul. Jag har så mycket godbitar till nu när det är sommar. Jag kan inte hålla mig, jag är så taggad. Och givetvis har jag en rabattkod och det är Lisa15 som ger er 15% på ett helt köp hos Naked. Och den är giltig en vecka framåt. Och i beskrivningen kommer jag länka till alla plaggen. Och storlekar får jag också mycket frågor om. Och då väljer jag alltid 34 i stort sett på allting liksom. Jag tänker att vi kan börja med att kolla på lite smycken som jag har klickat hem. Så först ut har vi det här armbandet som är liksom längre så att man kan wrappa det två gånger om. Och så har den två såna här coins på. Jag tycker att det är så fint och det är guld. Älskar guld nu för tiden. Jag har även klickat hem det här typ supergröva. Är det ett ord? Halsbandet i alla fall. Det är stora kedjor. Så här, och jag tror att det kan bli så fett till en lite mer edgy look. Eller till det här också, alltså absolut, funkar till allt liksom. Så att, as nice, och det är typ så här matt. Sen så har jag även klickat hem ett kedjebälte. Aldrig testat det innan, så det ska bli väldigt intressant. Men det ser ut så här. Så runt midjan så är det två stycken kedjor. Och sen så är det en kedja då som hänger ner för att den, ja ni förstår ju principen som man har det så här. Det ska bli skitkul, för då kan man verkligen så här styla upp ett par enkla jeans liksom. Jag tror att det kommer bli riktigt fett alltså. Med typ så här en vit body som är så här rak i modellen. Jag tror att det kan bli så fint i sommar verkligen. Och sen har det blivit väldigt inne med så här spännen. Så att jag klickade hem det här som är i massa stjärnor i guld. Alltså jag gillar verkligen den här looken. Så att ja, det var lite smycken då. Okej, nu ska vi se. Ni ser ju att jag har så mycket grejer på sängen. För det är det jag ska visa upp. Så först ut har vi den här toppen. Ni vet ju att jag är helt besatt av beige. Alltså den, det liksom slutar inte. Det blir bara värre och värre. Så då har vi den här lite kortare toppen. Har alltså typ scrunchie här. Jag vet inte hur man ska beskriva det, men ni ser ju. Och sen så är det V-ringat. Både fram och bak, långa ärmar, ribbad. Och till det, den här kjolen. Jag är helt besatt av den, alltså verkligen. Den är då vit, men det som är speciellt är ju att den har liksom knyte här. Och att alla sömmarna är i beigebrunt. Alltså det blir ju så himla fint alltså. Har ni sett alltså? Och så tar den liksom så här lite fransigt här nere. Och alltså man får ju så himla fin så här figur i den. Och min leopard obsession fortsätter. Den kommer inte heller ta slut på ett bra tag. Och då har ju de fått in ett par nya chunky sneakers. Alltså jag älskar Nakeds chunky sneakers. Jag har dem som är typ rosa beige. Jag har dem som är svart leopard. Och nu har de ju fått in vit beige leopard. Alltså kom igen. Tänk exempelvis till den här outfiten. Hur fett. Så att de ser helt enkelt ut så här. Beige, vitt. En, ja, nu är det bilar också. Det är så himla varmt ute alltså. Så man måste ju ha dörren öppen. Men ni ser ju, så snygga. Och så är det Naked där, alltså wow. Okej. Här har vi ett par shorts som är liksom lite flowy. De är vit, beige leopard, har fickor och ett knyte här i midjan. Och jag tycker att de är så fina. Ni vet ju att jag inte är liksom ett fan av de så här vanliga typical korta jeansshortsen. Har inte varit det på några år nu. Det är inte min grej längre. Jag känner väl att alla behöver inte se min rumpa. Det är väl så. Visst, man kan hitta jeansshorts som inte visar, men ni förstår poängen. Och de här liksom shortsen är liksom typ som en kjol alltså. För att de är liksom flowy, pösiga liksom så här. Så det här är skitbra, och att de är liksom rätt långa liksom, ni ser. De här shortsen är ju verkligen riktigt snygga. Det är ett par skinnimitation shorts som ni ser är lite längre i modeller, vilket jag då gillar väldigt mycket. De är i den här skitsnygga gråa färgen, och så är ett bälte. Och till det har jag matchat den här. Det är en oversized ribbed t-shirt. Och så har den typ så här volang här och på alla kanter liksom. Och ja, jag hade väl tagit en svart BH till. Men alltså, oj. Men så snyggt verkligen. Alltså skitnice. Jag gillar det verkligen. Tycker att det är så så här fräsch typ. Och liksom så här stylish. Is that a word? Alltså kolla hur gullig jag blev nu alltså. Det känns typ som att jag ska hoppa på en båt eller någonting. Tycker ni inte det? Återigen ett par shorts. Det kommer komma ett
två par till faktiskt. Alltså jag tog många shorts. Jag vet att alla är liksom inte superkeen på klänningar och kjolar och sånt, utan folk gillar ju shorts. Så därför tyckte jag att det var kul att sätta ihop olika outfits med just shorts. Så då har vi den här t-shirten som har ett blått tryck, vilket passar till jeansshortsen. Har vikt upp ärmarna lite, det gör jag alltid på t-shirtar. Och sen så har jag de här shortsen då, återigen lite längre modellen, vilket jag gillar väldigt mycket. Lite så här pösigare och känns alltså lite som en kjol typ. Och så har den liksom ett skärp i midjan då. Måste bara lista ut hur man knyter det här, för det var inte helt lätt. Alltså kolla på det här, detta är då samma shorts men en annan topp. Så att man kan ju liksom både styla dem lite mer laid back med en t-shirt, men också typ med en gullig liten topp liksom. Allt är bara så himla fint på den här toppen. V-ringningen med spetsen, mönstret. Alltså wow, det är samma då där bak. Alltså, nej men, lilla gulliga Lisa alltså. Alltså det här var så himla gulligt. Så att det är kul liksom att man kan styla upp det lite olika liksom, ni förstår. Det här, det slog ju typ allt. Om jag var på en båt förut, oj oj oj, vart är jag nu i frågan. Alltså det här, det är så gulligt att jag typ smäller av. Om jag åker till Marstrand, oj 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 vad jag ska ha på mig det här. Återigen då samma topp, men med de här shortsen. Och ni ser ju längden, mönstret, knytet till sidan. Alltså jag älskar det, det är så himla fint det här verkligen. Wow, också så fräscht. Och sen har vi också de här shortsen. Och de är ju verkligen så här lite, gillar jag dem. De är ju ännu längre i modellen. Men grejen är att jag har en vision med de här. Jag tänker typ, antingen med en sån här vit body exempel som är rak i modellen. Eller liksom en bandå-topp. För jag har beställt hem massa bandå-toppar. Jag ska göra en osponsrad haul. Jag tror det blir nästa vecka, jag väntar liksom på att allt ska komma. Och jag tror att det kommer bli så gulligt när man har liksom en sån här topp till de här shortsen. Jag tror verkligen på det. Och lita på mig. Det kommer bli bra. Ni kommer ju få se en bild på Instagram om jag knäpper en kort med den här outfiten då. Som jag har i tanken. Jag tror att det kommer bli jättebra. Sen har jag den här liksom blustoppen. Som är liksom beige linnetyg. Och så har den så här stora mörkbrun svarta knappar. Jag hade inte stylat den kanske till de här shortsen, men jag ville bara visa er den. Ja, men till ett par jeans exempelvis. Det blir skitnice. Här har vi en oversized t-shirt som jag nu bara har matchat till ett par så här cykelbyxor. Och den är, alltså den är svart. Har ett rosa tryck med en ros. Jag tycker verkligen om den här trenden med en stor tisha och så här cykelbyxor. Och sen typ en nice väska, ett par chunky sneakers, feta halsband, smycken. Ja, ah, det här gillar jag. Jag älskar verkligen när man matchar en hoodie till en kjol på liksom så här en sen sommarkväll. Alltså jag tycker att det är så fint. Så då klickar jag hem den här svarta, supersimpla hoodien då från Naked. Och den här är lite kortare i modellen så att det passar skitbra att bara ha en kjol till helt enkelt. Och sen så är det då den här kjolen. Har lite mönster, jag vet inte hur man ska beskriva den. Volanger, alltså så himla, så charmig och gullig liksom. Jag tycker verkligen om det här. Ja, perfekt som sagt till en sommarkväll. Skitbra, alltså Naked, Naked, Naked. Jag får inte nog av dem. Alltså jag älskar prickar. Jag har prickar på kjolar, på klänningar, på allt möjligt. Och här har vi då en marinblå klänning. Som givetvis har prickar. Alltså jag tycker bara det är så charmigt. Med ärmarna, lite puffar. Cute, cute. Alltså det är så fint det här. Detta är ju liksom någonting man kan ställa upp, man kan ställa ner. Jag hade dratt på ett par vita chunky sneakers. De sviker aldrig. Men titta. Nej men titta. Oj oj oj, Lisa goes DIY för 17. Visst ser det ut som att jag kommer direkt ut från Barnen i Bullerbyn med den här klänningen. Eller hur? Alltså jag tycker det är så charmigt. Med den här klänningen på så känns det typ som att man ska gå till en äng och hoppa bland blommor. Visst är det så? Det är standard i filmer, eller hur? Men den ser då ut så här. Har lite längre ärmar. Knäppe här. Den är så här ljus, ljus gul och så har en marinblå blommor på. Här har vi en klänning som är då lite längre. Och jag har ju verkligen aldrig på mig, alltså såhär, längre klänningar. Det här går liksom ner till mina vader, typ. Jag vet inte, smalben. Jag vet inte vad sånt heter, okej. Okay. Den har liksom så här slitt här. Och så är den liksom i beige och svart. Har en knutning här. Omlott. Vad tycker ni? Alltså jag, oj, jag går in i den här hela tiden. Alltså jag vet inte riktigt vad jag tycker, just för att jag, jag vet inte, jag har väl alltid haft en teori om att jag inte ska ha långa klänningar. Så att ni får gärna ta och berätta vad ni tycker. Men alltså jag gillar ju liksom färgkombinationerna. Och sen så hade jag liksom tagit bara en säkerhetsnål här. För att annars ser det rätt öppet då. Vad vore en Naked haul utan en ljusblå,
klänning eller typ jumpsuit. Jag har ju en långärmad blå jumpsuit från Naked. Nu ska vi se, här har vi den. Det är en sån här omlott jumpsuit ni ser. Men jag hittade ju en klänning också och jag kunde inte låta bli. Ni vet ju, jag älskar ju för 17 ljusblått. Så givetvis skulle jag ha den här klänningen också. Och den ser ut så här. Har lite knyten, knyter i sidan. Och jag tycker bara att modellen är så fin. Den är så charmig liksom. Den sitter verkligen jättebra. Vilket allt på Naked gör. Den här är jag verkligen jättenöjd över. Så himla tjusig verkligen. Wow, och nu har jag faktiskt bara en sak kvar. En klänning kvar. Givetvis. Detta är liksom inte en vardagsklänning skulle jag säga. Och den ser då ut så här. Det är den här superfina typ blågröna, lite fejdade färgen. Jag tycker den är så charmig. Och så är det typ så här prickigt i mönstret. Och så är det liksom en underklänning. Det är liksom stretchigt i midjan. Och sen så är det liksom en knäppa här. Men grejen är att jag kan inte göra det på egen hand. Så att ni får se det så här. Men ni förstår ju liksom principen. Det ska vara så här liksom. Ni förstår. Med ärmarna. Ja. Så ser jag liksom bara ut så här. Och så har jag lite volang där nere. Jag tycker den är så fin. Och jag har liksom ingenting i den här färgen sedan tidigare. Men jag gillar det verkligen. Och det är liksom så här knutet här uppe tycker jag är superfint. Och att liksom mina halsband syns igenom lite. Ser ni? Kanske att man kan ha den här till vardags ändå. Vad händer om jag viker upp här? Nej men titta! Det här blir ju svinbra eller? Jag måste se hur det här ser ut. Jo! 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 Vad händer om man drar upp här då? Nu går jag lite offroad här känner jag. Jo! Kom igen! Det här! Det här blev lite mer vardagligt när man tog upp det här. Så där då hörni, det var då allt jag hade att visa för den här Naked-halen. Och jag är verkligen så nöjd med alla plaggen. Jag tycker att de är så himla fina. Alltså jag orkar liksom inte ens. Så att som sagt så ligger allting länkat i beskrivningen. Och glöm inte med rabattkod LISA15 för 15% rabatt på ett helt köp hos Naked. Och den är giltig i en vecka framöver. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Ta i så fall och gilla och glöm inte att prenumerera. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Nice to y'all. Now I got a price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. 86 all the hate. I woke in a bar today.